Hon tar en i taget. Och så spottar hon ut den på golvet. Och sen äter hon den. Gör du? Ja, kolla. Varför gör du så? God morgon och en välkomna till en ny vlogg på kanalen. Siri håller på och äta. Det ser inte bra ut. Nej, alltså hon tuggar inte överhuvudtaget. Siri, man måste tugga maten. Jag tror de är för hårda. Här har vi vår lilla frukost idag. De... Olle blir rädd för sig. Jag sitter på den och slår väck den. Jag har viftat nu. Vad har du viftat? Den kommer igen. Det kommer att bli arg och så kommer att sitta här. Olle kanske. Sminket är på. Och min kaffe här. Jag ska bara ta på mig kläder. Sen så ska vi köra igen. Ur vägen jag ska. Men Sebastian! Vad fan? Vi behöver köpa nya kattburar. Den ena har ju gått sönder, så fick vi köpa sån här mjuka istället i tyg. Så om vi kan hitta någon. Hade inte den här buren i Trelleborg, så vi har kört till Malmö. Ska vi se. Det skulle finnas här i Svågertorp. Typ en sån. Den borde man inte kunna klösa igenom på den. Nej, det är ju hårt. Den är rätt hård. Eller nej, den är rätt mjuk. Ja, men alltså, jag tänker de här är ändå ganska stora. Ja. För jag tror en sån där uppe blir alldeles för stor. Ja. Oh, ja. Då får vi ju knappt ens plats med två stycken i baksätet. Jo, det är sant. Men, Och den kan man ju inte direkt ta till veterinären. Den är ju jättestor. Nej, för jag tror den är för stor. För det är mer för en hund liksom. Ja, en större hund. Ja, nej, inte en större hund. Nej. Skulle få in en rottweiler. Kan man inte ha en chef här i? Jo, jag tror det. Om man trycker tillräckligt hårt. Ja, kanske. Nej, men den här blir nog bra. Vi tog en sån här badrumsmatta också, som vi tänker att vi ska klippa på mitten och lägga in så att de kan ligga på det, så det blir lite mjukare. Och bajspåsar. Nu har vi landat i Beddinge, så vi ska spela barngolf. Barngolf ska vi spela, och så ska vi köpa glass. Lunch. Och lunch ska vi också äta. Mm. Vi kanske ska äta lunch innan vi spelar. Jag tänker lunch först. Så dåligt ljus nu när solen lyser så mycket. Maten var alltså skitgod. Ja, fenomenal. Ja, riktigt, riktigt god. Så har ni vägarna förbi här ute så... Ja, så äter på pärlan. Ja. Jätte, jättegott. Nu ska vi gå till barngolfen. Så ska vi spela lite barngolf. Se vem som vinner. Ja, det behöver vi kanske bry oss om. Det är jag. Tänk att man gör sitt bästa och roligt, Tova. Och det var surt.
don't remember when. In and out of consciousness. While others might be stressing now, we rely on our facade to help us out. Golfmatchen är slut. Det är, alltså, vi har varit här i typ 3 timmar. Det tog så en jävla tid. Ja. För att det var kö. Till banorna. Nu ska vi åka och köpa glass. Här har vi glassen, vi tog mjölkchoklad, päron och lakrits. Gott. Den är så jävla god. Ja, det är den godaste glass som finns. Ja. Så sjukt god. Nu har vi räknat ut vem som vann. Hur många poäng fick du, Tova? 49. Ja, och vad fick jag? Jag kommer inte ihåg. Och jag fick 68. Så det var en jämn match. Men Tova förlorade och det är det viktiga. Ska jag göra laxspett? Vad hände? Bra. I den då? Samma andra än andra. Ja. Är du med det? Här har vi laxspetten som jag har gjort. Här har vi den stora hyllan. Nu ska jag se vad om jag kan gränslande. Sätta ihop den. Jag vill veta när jag kunde vara ett intag. Jaha, behöver man skriva det på höra? Ja. Förra gången man körde ner till Radio-Kutjan så var det 17. Så ska jag klippa. Har du de golfbanor i sådana här minigolf i Jonby? Fanns det då? Ja, det var ja på de hade på campingen. Ja. Det är sånt här material också så att den liksom blir där och inte åker omkring. Antiglig då? Antiglig. Träffade med Olle. Öppnar och ser om han går in. Ja, på samma glad. Ja, jag vill inte se om jag går där. Folk kommer inte ligga och gråta i den om ni kommer in. Ja, när vi kommer hem. Det är bra. Olle, ska du gå? Prova den. Ska köpa en sån till dig också? Så, mm. Det blir bra. Mm. Jättebra. Mm. Tyck in Olle redan nu. Olle, ska du gå in? Nu är det dags för ännu ett kvällsbad. Det är så jävla skönt. Hej Lisa! Hej! Vad kul att se dig. Hej! Vi badar. Nu så ska vi chilla lite i soffan och se på någon film. Om ni inte har testat den här snackmixen på Lidl så måste ni göra det. Alltså så himla god. Olika typ så här majs och grejer. Jag tycker det är skitjobbigt med det ljuset som det är. Vad sa du? Det är skitjobbigt. Jag tittar med på det än på det. Siri har vågat sig ner. Jag ska ner i källaren och se om jag hittar någonting jag vill ha. Vi blev väckta oss tidigt idag för grannarna håller på och mår hantverkare. Vad fan är ljusknappen? Nej men de har hantverkare som typ håller på att riva hela deras källare. Och de börjar typ 7 i morse. Så det har varit lagom kul.
Här är en massa grejer. Här är massor såna här mina barnkläder. Sån här babybjörn. Här är massor av mina gamla böcker. De här. När jag var typ 12. De älskade jag. Vad ska jag göra? En tavelbägg. Jag ska göra en tavelbägg där hemma sen. Så jag hittar massa ramar och grejer som jag ska ta med. Här kan ni se lite bättre. En sån här lite mörkare träram. De hade jättemånga fotoramar som inte ens är öppnade. Det var ännu fler där nere. En i trä. Tänker den kan man måla kanske. Samma sak med denna. Sen har vi de här. Som jag har tagit hos min gamla mormor. Den här hade jag på mitt rum innan. Sen har jag den här. Och sen den här vasen. Där ligger en kattleksak där i som jag inte kan få ut. Kolla min bränna på fötterna. Man ser precis hur jag har haft sandaler. Där ligger Mise. Nu är det extra spännande. Hej. Ligger du och visar lilla magin? Jo. Jo, ligger han här? Sådär. Klart. Nu kommer det sushi. Har vi lite olika... Jävla massa olika smaker här. Nej, tyvärr. Tallrik. På det hela. En tallrik. Mm. Fyra gott om sushi. Mm. De har inte ätit på ett länge. Nej. Nu ska vi försöka få in katterna här. Selma! Oj, panik. Mm. Du ska få hoppa in här. Selma! Ska du få hoppa in? Oj, oj, oj. In med katten. In med katten. Nej, fan, då var det! Jävla skit! Smart, du! Katten var överskottad skit. Oj, oj, in med rumpan. Ja, oj, oj. Selma! En mise inne. Hej! Hej! Hela familjen är i bilen nu. Vi sitter fast. Så nu ska vi köra hem till Helsingborg. Vi behöver tanka. Ja. Nu är vi äntligen hemma i lägenheten. Så himla skönt. Och ni förstår nog inte hur taggad jag är på att sova i vår egna säng. Det ska bli så skönt. Kattgräset har växt som fan. Och typ allting här har dött. Så jag behöver vattna grejerna lite. Och dessa har ju växt jättemycket under dagarna vi har varit borta. De har varit mycket mindre. Men jag måste vattna dessa också. Nu är här ju ganska mycket att packa upp. Men vi la faktiskt all skittvätten i en påse. Sen här har jag ett ganska bra system med ljust 30 grader, mörkt 30 grader och sen allt 60 grader i den. Så det är ganska lätt sen när man ska tvätta. Båda katterna har verkligen däckat. De har haft väldigt mycket att göra hela veckan. De har sprungit runt och luktat och sen har lekt en massa med Olle och Sigge och Stina. Så
De är trötta. De här burarna som vi köpte på Rosta var faktiskt skitbra. De funkade jättebra att ha dem i. Och kassorna kändes mycket lugnare när de åkte i de här väskorna. Och det är ju mycket mer bekvämt för dem att liksom ligga i de här en sån här hård plastlåda liksom. Så de här är vi verkligen jättenöjda med. Nu har jag lite att ta igen. Jag har ganska mycket att planera i kommande videos. Jag gjorde lite innan idag när vi satt i soffan och kollade på TV. Men ja, lite att ta igen och ganska mycket att redigera. Det ska jag ta i tur med idag och i helgen. Men det får vara allt för denna vloggen. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om de här två semestervloggarna. Ni får ha det så jättebra. Och glöm inte att prenumerera. Så ses vi i nästa video. Hejdå!